Vi befinner oss mitt på Playa del Cura och vi ska kika på en väldigt unik lägenhet i två plan. Så jag tänkte att vi går in och börjar där. Lägenheten har en privat ingång direkt ifrån gatan, så vi kommer in i den stora hallen. Härifrån har vi även trappen upp till terrassen. Från hallen så kommer vi in i vardagsrummet och matplatsen och här så har vi även trappen som tar oss upp till andra våningen. Och bakom matplatsen så har vi det här snygga moderna köket. Och bakom köket så har vi ett badrum och ett sovrum som i dagsläget används som kontor. Och från hallen här på övre plan så kommer vi till två stycken sovrum och ett badrum. Och här så har vi ett otroligt rymligt master bedroom med eget badrum och en walk-in closet. Så vill du bo mitt i centrum och mitt på stranden så är det här helt rätt bostad för dig. Kontakta mig för mer information. Välkommen hem.